Det var faktiskt helt okej. Det här var ju riktigt gott ju. Mm. Nu måste jag gå in på sån här. Okej. Jaha. Oh. Tjejn, oh shit. Jag vet inte vad vi ska prata om och så. Putte. Ni, när man är liksom iväg på dejt här, bara vi två, liksom, så känner man, då känner man ju verkligen hur typ stilt det är. Jag känner väl typ att han är lite nervös eller lite obekväm typ. Alltså han vill typ att jag ska tycka så bra om honom som möjligt, så han vågar typ inte vara sig själv heller. Kilo, men då vill jag fråga dig hur du känner efter igår, efter att vi pratade och jag berättade hur jag kände. Ja, alltså det är väl inte alltid, alltså när man har känslor eller börjar bygga upp någons känslor för dig, så är det väl aldrig kul att de inte blir besvarade typ kanske. Men jag förstår ju att du vill behöver mer tid och det känns nytt allting här inne och så. Mm. För det känns verkligen typ så här som att man typ kastades in i att alltså direkt liksom. Mm. Nej, och det är ju också tråkigt liksom att det, om du tycker att det känns påtvingat liksom, det är ju inte så roligt. Nej, jag förstår. Nej, från din sida kanske det inte känns så kul liksom. Nej. Det förstår jag, men det är liksom, jag har ju inte stängt några dörrar liksom. Ja. Ska inte du äta? Nej, jag är ingen hungrig. Nej, men den bidragande faktorn varför det blir stelt, det är väl kanske... Jag kan väl känna kanske det här lilla pirret i magen som gör att jag kan se som nykär eller något. Och det är väl det som gör att jag blir lite mer nervös än vad hon är då. Brukar du känna ganska snabbt om det är någon kille för dig eller... Kan du bygga fram någonting eller tappar du intresset fort liksom? Alltså... Grejen är den att jag vet ju knappt själv, jag har inte varit typ kär på hur länge som helst. Ja. Eller något sånt. Jag har liksom inte haft känslor för någon på hur länge som helst. Mm. Men jag tror liksom att det kan komma fram liksom om man först lär känna personen riktigt. Mm. Jag dras ju till självsäkra killar, så jag tycker det är attraktivt när killar vågar liksom vara ja, sig själva typ. Alltså, jag känner nog att vi står och trampar på samma plats typ. Han måste först liksom öppna upp sig och våga mer ifall vår relation ska ta ett kliv framåt. Alltså, jag tänkte ju inte att det var att det skulle gå så här snabbt. Alltså, även fast jag var här inne liksom. Jag var ju nästan redan förberedd på att jag inte skulle hitta någon här inne med tanke på att det bara var så lite tid kvar liksom. Mm. Så det var typ därför det kändes konstigt, i och med att jag inte var beredd på att att det skulle gå så snabbt typ. Mm. Alltså det är så svårt att förklara, men alltså jag blev liksom inte kär i bara en person bara för att liksom. Jag måste liksom lära känna personen på riktigt först innan jag får några känslor. Liksom. Ja. Nej, men jag säger inte att du behöver bli kär heller liksom, och öppna upp sig. Det brukar man göra efter när man känner sig trygg i en människa. Mm. Så det kommer ju med tiden också. Ja. Så ja, det kan ju liksom växa fram. Det är ju det man hoppas liksom. Ja, det hade ju varit kul om jag och Putte någon gång hade kunnat bli pojk och flickvän, men just nu så känns det som att vi har en liten bit kvar, eller ett lång bit kvar tills det.